Theater mit die Täter, Elende hat's so, die musste vor Bruck und Novum Paragraph, ja, für das wie geht, du hast so. Das war der ganze Song, die Olle, die Olle, die Olle, so war fürs Gerne, wie ein Jahr, mich so mürg und wenig. Nee, bitte, da, ja, die gut ist, die da, guck, wenn er nicht so fand, die Juh, so die wieder, la, die Juh. Okay. So, låt mig presentera nu vad det hela började alltså. Min pappa är född och uppväxt här i Jönköping. Han var precis som jag rödhårig, så hela historien började med honom. Låt mig berätta om hur det hela började just nu. Rubik bomba, bryt med den här låten. Pappa, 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 hey. Pappa kallades för ett brinnande högljus. Jag är likadan men ett vandrande rödljus. Ser av ett storm, men jag blir inte sjöskyn. Fötterna på jorden så jag håller mig ödmjuk, ödmjuk. Men ändå sjuklar en andra männa som inte blir mjukbar. När politikerna ser vad jobbar de på nystan. För jag byter inte ut profit på budskap. Budskap är grundläggande. Det är tid av censur och undsättande. Ingen underhållande som har en ny idé. Nej, kalla ljuset kommer jag till undsättande. Överbord, överbord. Artisterna som vrider ut sina ord. Överbord, överbord. Kasta dem i dastarna mot. Inkommer ting, inkommer ting, inkommer ting. Smutsen kommer fram. Ingen kan tvätta mig. Okej, så nu när jag har presenterat mig själv, är ni beredda på att göra detsamma? Är ni beredda på att sjunga med mig nu, Dreamer? Okej, så låt mig lysa med det hela gå till just nu. Och låt mig höra om ni är med mig sen alltså. Alla ni som sitter där ute också, hjälp mig, låt mig höra er nu alltså. Den går såhär. En, två. En gång till, lyssna.